Ett av alla tänkbara konfliktområden i framtiden kan vara Arktis. Många tror att den konflikten redan börjat i den grå zonen. Vad händer när kriget kommer? Krig är en dyr och jobbig sysselsättning. Det vill man undvika så länge man kan. Det är riskfyllt att erövra och kontrollera nya geografiska områden. Prylarna man krigar med är dyra och det innebär även stora politiska risker. Det moderna kriget sker på olika platser och med olika verktyg samtidigt. Och det ser inte ut som det gjorde förr. Så vilka verktyg använder man sig av i nutida konflikter och i framtidens väpnade angrepp? Klassiska strider mellan soldater sker på en geografisk plats. Samtidigt desinformationskampanjer och rent sabotage på andra platser. Allt medan cyberangrepp slår ut både militära och civila digitala system. Slår vi ut elen så är det väldigt svårt för sjukvården att fungera till exempel. Slår vi ut banken är det väldigt svårt för människor att köpa det de vill. Och slår vi ut sophämtningen så går det ganska fort till att det blir en väldigt otrevlig vardagssituation för oss allihopa. Allt tyder på att en framtida fiende kommer att agera kraftfullt för att få ett snabbt avgörande. Det man vill uppnå, det är en strategisk chock och den kommer att drabba hela samhället. Aktioner, sabotage, störande av ekonomiskt system, kommunikation, elförsörjning. Man slår emot svaga grupper i samhället. Med alla de här påtryckningsmetoderna så försöker man påtvinga sin vilja. Och ytterst i det här så står ju hot om kärnvapeninsats då, med taktiska eller strategiska kärnvapen. När man pratar om morgondagens slagfält så är det nog viktigt att ha med sig att vi pratar ju om tekniskt väldigt mycket mer avancerade system förmodligen. Som också kommer att finnas i mycket färre antal. Och det innebär att den klassiska striden som man tänker sig att det är två förband som möts eller två materiellsystem som möts kanske inte är den man kommer att se, utan det kommer nog vara en större bredd där det är möjligt att från ett håll nå mycket längre. Det kan nog bli så att det framtida stridsfältet kommer att vara mycket större, mycket mer fragmenterat. Och att ny teknik kommer att användas är ett som är säkert, och det skapar nya utmaningar och fruktansvärda möjligheter. Smart weapons consume data. When you can find your enemy using data, even by a hashtag, you can target an evil ideology right where it starts. Den här filmen är producerad av organisationen Future of Life i Boston. That skill is all AI. Let's watch the weapons make the decisions. De bedriver forskning inom bland annat AI för att visa och berätta om de risker mänskligheten står inför när det gäller just artificiell intelligens kopplat till framtidens vapen.
Just like any mobile device these days, it has cameras and sensors, and just like your phones and social media apps, it does facial recognition. Inside here is 3 grams of shaped explosive. This is how it works. That little bang is enough to penetrate the skull and destroy the contents. We have an opportunity to prevent the future you just saw, but the window to act is closing fast. Det viktiga med sådana autonoma vapen är ju att det fortfarande finns mänsklig kontroll. Så att det inte är mjukvara som bestämmer vem som ska leva och vem som inte ska leva. Det ställer också väldigt stora tekniska krav på granskning och utveckling av just artificiell intelligens för autonoma system. Så att man verkligen vet att den typen av tekniken tjänar våra syften och inte gör något annat som vi inte har kontroll över. Någonstans mitt i den stadsägda skogen ligger en tom och öde stad. Här finns affärer, restauranger och äldreomsorg, men inga människor. Är det en övergiven spökstad? Nej, det är något helt annat. Hela stan är en modern övningsplats för strid i bebyggelse. Eftersom vi ser att både politisk ledning, ekonomisk ledning och vi tittar även på infrastruktur som flygplatser och hamnar, så ligger de ju oftast i närheten av infrastruktur. Och vi tror ju att det är precis det som striden kommer att stå emellan i en framtida konflikt. Därför så är det viktigt att öva i den urbana miljön. Soldater kommer alltid att behövas på marken och strider kommer att ske i stadsmiljö där de kan möta allt från specialförband till irreguljära styrkor utan nationalbeteckning. Övningsstaden är en av de mest avancerade träningsanläggningarna i sitt slag. Sensorer mäter allt och gränssnittet liknar ett dataspel. Den nya tekniken förändrar perspektiven. Uppfattat, plötsligt. Om vi liknar gårdagens slagfält vid ett schackbräde var du förr som befälhavare på samma nivå som dina förband med en begränsad informationsmängd att ta hänsyn till. Idag med tekniska hjälpmedel kan vi få hur mycket information och fakta som helst. Och det gör perspektivet helt annorlunda. Mitt i Stockholm ligger Saabs huvudkontor. Och här arbetar man med framtidens visualisering av slagfältet. Kan inte du förklara för mig den största skillnaden mellan gårdagens strider och morgondagens stridsteknik? Primärt så är det ju den information som är tillgänglig, både som beslutsfattare på en hög nivå
och som en soldat på en taktisk nivå. Med moderna insamlingsmetoder så kan vi ta in och fånga så mycket information så att vi faktiskt inte kan fatta beslut på den informationsmängden, för den är så stor. Vad kan det handla om då för information? Liksom? Vad är det man ska ta hänsyn till? Traditionellt så tittar man ju på kanske truppers rörelser, deras sätt att kommunicera, man övervakar radio. Nu övervakar man även data och har tillgång till satellit, flygbilder, en hygglig informationsmängd. Det blir den stora utmaningen att inte bara samla in den måste också sorteras, den måste katalogiseras och den måste visualiseras. Systemet heter Nine Land C2 och bygger på augmented reality-teknik, en digitalt förstärkt verklighet genom ett par glasögon. Den otroliga mängd information som går att samla in idag kategoriseras och sorteras. Och beroende på var du är i organisationen så kan du plocka bort eller lägga till lager. Och där man förr var tvungen att bygga avancerade och dyra ledningscentraler i skyddade bergrum så kan man nu vara var som helst. Till exempel i en övergiven fabrik. Och det här är ju rent kommersiella konsumentprodukter som vi börjar kunna hantera. Och det är också en spännande utveckling där militär teknik kanske inte nödvändigtvis längre driver utvecklingen. Fortfarande är det så att vapen är väl en ren militär utveckling för militära behov, men vi ser mycket på informationssidan och digitala system och drönare. Vilket innebär ju då att civilbefolkningen får tillgång till de här sakerna. Det är svårare att förutse och det är svårare att koppla ihop dem till en aktör. För det behöver ju inte vara en aktör, det kan ju faktiskt vara en ren civil människa. Eller också så vet man inte om det är en civil människa för den är kopplad till en aktör. Så det blir alltså svårare att upptäcka de här sakerna. Kärnvapen, cyberattacker, AI utan etik och moral, och då har vi inte ens pratat om toppmoderna hypersoniska missiler som färdas snabbare än något man tidigare sett. Missiler i hastigheter upp till Mach 10 som kan nå varje vrå av jorden inom en timme. Det här är vad vi står inför redan idag och definitivt imorgon. Framtidsscenarierna som den här serien bygger på är mörka, få ljusglimtar och det kommer bli värre. I nästa avsnitt. Samhällets kollaps. Handel med medicinsk skyddsutrustning måste fungera.